Tack så mycket och varmt, varmt välkomna till Korsö. Här vi är inne i slutfasen nu på vår försvarsmaktsövning Aurora som har 26 000 deltagare och det är ungefär 4 000 från marinen som deltar i den här försvarsmaktsövningen. Det är också 14 nationer där svenska marinen övar med flertalet av dessa nationer. Vad är det vi har sett här idag då? Vi har sett delar av den svenska marinen, det vill säga amfibiebataljonen som tillhör amfibiekåren. Och den amfibiebataljonen som är här tillhör då Älvsborgs amfibieregemente på västkusten. De har alltså på egen köl transporterat sig runt kusten och löst uppgifter från högre chef under den här operativa transporten. Vi har också sett det beviset på det vi ofta pratar om tillsammans. För det vi också har här på plats, det är UK Royal Marines som har övat mot oss men också med oss. Vilket har varit en väldigt nyttig övning. Vi får se vad vi har för fördelar och nackdelar med våra system. Det här är vår hemmamiljö. Det är här vi verkar ifrån och i. Och det här är den bakgården som vi känner allra, allra bäst. Amfibiesystemet med hög rörlighet, väldigt stor inneboende flexibilitet, med en väldigt hög tillgänglighet för beredskapen, den är nere på timma. Det vill säga de finns lätt greppbara när det skulle behövas. Det finns också en väldigt stor materiell bredd och vi håller just nu på att utveckla amfibiesystemet till att bli ännu mer sjörörligt, ännu mer sjömålsbekämpande. Sist men inte minst så har vi vår kompetenta personal som jag tror att ni alla har eller kommer att träffa på här under dagen. Fantastisk, välutbildad och bra personal som jag gärna skryter om. Under den här försvarsmaktsövningen så har vi ju såklart dragit många erfarenheter. Både fördelar och nackdelar som vi absolut ska kunna ta tillvara och bli ännu bättre framöver. En framgångsfaktor för att vi ska kunna dra väldigt bra erfarenheter är just övningens längd och övningens omfattning. Vi har övat hela svenska försvarsmakten i den här övningen och vi har gjort det under en längre tid så att man kan se de här små detaljerna som man kanske inte ser om man övar kanske bara en vecka. Bra övning och bra erfarenheter som vi kommer att dra här efter. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till statsministern. Tusen tack Eva, tack så hemskt mycket. Jag ska inte säga välkommen, jag ska säga tack för att vi får vara här ska jag säga. Tack till dig och tack till alla soldater och anställda och officerare som gör det här möjligt för oss att få titta på ordentligt. Jag är extra tacksam att det här sker nu i en tid när alla förstår att det här är allvar på riktigt. Vi är i en tid nu när värnpliktiga, inte minst runt om i Sverige, känner extra mycket att det man gör är någonting som man i andra länder gör i skarpt läge. Ger en extra laddning till det. Så stort tack för att vi får komma hit. Also thanks to our British friends. Thanks for being here. I really appreciate that. Thank you so much. Det är en närmast översymbolisk händelse att den svenska regeringens nationella säkerhetsrådgivare Henrik Landerholm är just nu i London och träffar den amerikanska och den brittiska nationella säkerhetsrådgivarna och diskuterar NATO-samarbetet och Sveriges kommande anslutning till NATO. Jag är inte alls expert på det vi har sett bakom oss just nu, men jag tycker att det vi ändå visar här nu, inte minst internationellt, det är ju att vi inte enbart söker medlemskap i NATO och vill samarbeta med andra länder för att vi vill ha gemensamt skydd, utan också för att vi har någonting att bidra med. Jag tycker det går nästan inte att understryka det mycket nog. Vi sökte visserligen medlemskap efter 200 år utan allians i samband med den fullskaliga invasionen. Men Sverige har mycket att ta med sig in i gemenskapen. Att bidra med säkerhet också för andra. Det är en otroligt viktig signal och en viktig kunskap för oss att veta om att det är på det sättet. Så jag tycker det är också värt att understryka en dag som denna. Att det här görs nu över hela Sverige är också viktigt. Jag har själv två stycken döttrar. En som ligger inne i Enköping och en som ligger inne i Skövde. Som båda just nu är ute på exakt samma övning. Så jag tror att det är väldigt, väldigt många svenska familjer just nu som känner att Aurora är en angelägenhet som angår dem extra mycket just nu.
Så att än en gång, tusen tack för att vara här. Paul. Tack statsministern och tack marinchefen för en väldigt intressant förevisning idag. Jag vågar påstå att den förmågan som Sverige besitter i att operera de här kustnära områdena är närmast är världsunik, och det är verkligen imponerande att få följa detta på nära håll. Låt mig också säga att Aurora är den största övningen av sitt slag som Sverige gör på över 25 år. Det skickar signaler till vår omvärld om att vi är redo att försvara Sverige. Vi stärker också genom den samverkan också vår förmåga att agera tillsammans med andra länder, och det är naturligtvis viktigt. Det är en försvarsmaktsövning och det är fokus på det nationella försvaret, men det är naturligtvis, vi gör det i samverkan med 14 andra länder. Det gör oss också bättre förberedda och bli fullvärdiga medlemmar i NATO genom att vi övar interoperabilitet. Låt mig bara avslutningsvis säga någonting också till våra brittiska vänner här från Royal Marines. Och det är naturligtvis ett uttryck att Royal Marines är här idag för Storbritanniens stora engagemang för vår säkerhet, men också för det nära och omfattande samarbetet som vi har med Storbritannien. Det sker i det som heter Norra gruppen. Vi vet att Storbritannien har en stridsgrupp i Estland, och man är också huvudansvarig för det som heter Joint Expeditionary Force. Storbritannien är den av de europeiska länderna som har snabbast och expeditionär förmåga att kunna ta till vår region, och det är viktigt när säkerhetspolitiska läget är så pass oroligt som det är dessa dagar. Så det här är ju ett uttryck för Storbritanniens engagemang också för Sveriges säkerhet, som vi naturligtvis uppskattar. Slut. Den här unika presskonferenssättning. Det är nog den mest udda jag har varit med om någon gång, ska jag säga. Fast det är vacker bakgrund. Ja, det är vacker bakgrund. Ja, fråga från TT, Nyhetsbyrån. Ni pratar ju om det brittiska samarbetet och sådär. Och Storbritannien hör ju till de länder som har gett Sverige säkerhetsförsäkringar i väntan på NATO-medlemskapet. Är det någonting ni övar inför? Alltså ett scenario där Sverige skulle bli utsatt för hot eller en attack? Är det någonting ni övar för, vad Storbritannien i så fall skulle kunna hjälpa till med? Jag tror någon av er är bäst att svara på själva övningen eller på, ja, Paul? Ja, det är klart att vi genom den här övningen så tränar vi försvaret utav Sverige, och vi gör det tillsammans med andra länder och inte minst då Storbritannien som har en mycket viktig expeditionär förmåga. Vi samverkar återkommande, inte minst på det marina området, med Storbritannien i det som heter Joint Expeditionary Force, och det stärker ju vår förmåga naturligtvis att göra detta tillsammans med andra länder. Men marinchefen kanske har mer. Ja, men absolut. Alltså, som jag sa, det är 14 nationer med i Aurora och öva med oss. Ibland är de mot oss i övningen, men framförallt är de med oss. Finland, Nylands brigad, kommer ju att anslöt vår andra amfibiebataljon här tidigt i övningen. Och det är också ett väldigt tajt samarbete. Men just Royal Marines och Sverige har så mycket. Jag tror faktiskt att jag kan nog vara så pass stor och säga att vi har mycket att lära av varandra. Så att vi ger dem erfarenheter och de ger oss erfarenheter. Och det är klart att vi tränar för att möta det här på riktigt. Det är ju därför vi övar, för att just vara starka tillsammans och kunna vara just den här tröskel, ha den här tröskeleffekten att vara konfliktavhållande. Och det gör vi bara genom att vi blir starka tillsammans. Följdfråga på det bara. Vad skulle bli Royal Marines uppgift då i ett sånt läge om Sverige utsätts för attack eller hot? Sverige har flest öar i världen. Den här arkipelagen som vi är omgivna av, där måste vi ha rätta resurser. Våra egna amfibieförband, som jag sa, det här är vår hemmamiljö. Men också Royal Marines som är duktiga att öva i tillsammans med oss, är ju också duktiga på att operera. Så att precis här, arkipelagen runt våra kuster, det är där de löser uppgift. I till exempel en kustförsvarsoperation, om det finns någon som hotar oss. Birger Auren, Finlands rundradio. Jag har två frågor. Den första är, det här är nu tredje platsen jag är här på Aurora 23. Och det har ju kommit fram att det här svenska försvaret, att det är helt enkelt alldeles för litet. Speciellt armén. Hur bekymrade är ni över det här, speciellt om det här NATO-medlemskapet dröjer, att Sverige inte har den förmåga att försvara sitt eget land? Nej, men du har ju helt rätt i att svenska försvarsmakten har varit för lite. Men jag tror alla är överens om att vi är
inne i en mycket snabb expansionsfas. Så det tycker jag alla intygar på många olika sätt att det är precis det som händer just nu. Och det är nödvändigt av många skäl. Det är nödvändigt alldeles oavsett om vi blir NATO-medlem eller inte. Blir vi NATO-medlem mycket snart, då är det nödvändigt att bevisa att vi också tar vårt eget försvar på allvar. Skulle vi inte bli NATO-medlem så fort som vi hoppas, då är det minst lika viktigt naturligtvis. Så jag tycker att det är, den expansion vi är inne nu, man får backa långt tillbaka i tiden för att se motstycket till den. Och som alla vet så finns det ju väldigt starka geopolitiska skäl till det som händer just nu. Så att jag är inte bekymrad över det, tvärtom. Det är bra att vi nu har en snabb tillväxt. Min följdfråga är att vad uppskattar ni att vilken del av budgeten, vilken procentantal ska det vara i fortsättningen? 2 är tydligen bara golvet. Ja, vi har ju sagt 2%. Det var ju länge sedan Sverige hade 2%. Så att vi tillhör ju de många europeiska länder just nu som både för egen säkerhetsskull men också för att visa solidaritet med andra länder rätt snabbt bygger upp försvaret. Så att 2% senare 2026 har varit det som vi har sagt under en längre tid. Sen tror jag många länder nu betraktar 2% mer som ett golv än som ett tak. If I may please ask a question in English. Yeah. Obviously, this exercise, Aurora 23, comes just a few months before Sweden hopes to integrate NATO. How important is it for Swedish troops to train and to engage with other NATO partners like this? And what do you hope that this can bring your own forces? And how do you foresee this partnerships coming into NATO in the coming few months? Well, the honest answer is that this is important, but it's not new at all. We've been training together with NATO countries and allies for a long time, very long time actually, and increasingly intensely. So I don't think that is new to you at all, not at all. The new thing is that we hope to be a full-fledged member very soon by Vilnius. And of course that that raises the expectations, of course, even more for what we can provide with and our interoperability, of course. Do you have anything to... No, I always listen very closely to the chief of the Swedish Navy, and she taught me a very good expression. She says, you need to know each other before you need each other. And I think this mill-to-mill relationship that they're building here, it's sending signals. The Royal Marines now and the Amphibious Battalion are like getting to know each other. I think that is also very, very important. At the same time as we're enhancing our interoperability to operate together in a quite challenging environment, well, like the Stockholm Arpeggio is. En fråga till om det är någon som har ytterligare. I så fall tar vi enskilda intervjuer. Tack.